I förmiddags fälldes en modern svensk mina från korvetten HMS Karlstad. Och denna mina röjdes under eftermiddagen av HMS Vinga. Med sjömineringar kan man minska fiendens handlingsfrihet. Och med sjöminröjning kan man säkerställa att man själv kan röra sig. Jag heter Johan Månsson och är fartygschef på HMS Vinga. Idag har vi röjt en bottenavståndsmina. Och vi har använt en undervattensfarkost som kallas Rov-E. Rov-E är en farkost som man nyttjar. Man kör helt enkelt mot minan med farkosten. Då är den riktad sprängverkan in mot objektet där både roven och minan oskadliggörs. Security, all ships. This is Swedish warship, Mike 75. A controlled underwater detonation will take place in the vicinity of Utklippan Lighthouse.